Olle Molander och jag är på Orust vid en nordvänd brant utanför Henån. Och vi reder ut de här roliga, mer exklusiva arterna på sura bergväggar. Och det är inte många. Vi brukar längta till grönsten och kalk här på västkusten eftersom det är i huvudsak surt. Men det finns faktiskt några arter som är ganska roliga att hitta även på de här suraste av klipporna. Och här har vi Bohusläns landskapsmossa, vaxmossa. Vill du berätta något om den, Olle? Ja, den är ju väldigt fin och den trivs i sådana här branter. Det ska gärna vara lite torrare berg och ofta är det mindre fläckar och det kan vara insmugen bland andra arter. Men den kan också liksom komma och bilda ganska stora fläckar. Och jag vet att de skiftar i storleken över tid. Jag har sett sådana som har dykt upp, blivit större och blivit stora som en handflata. Men oftast är det mindre och många gånger tycker jag att man får ta till luppen för att se dem. Ja, precis. Jag brukar reagera lite på vad jag tycker är lite blåaktig färg. Olle håller inte med mig. Det får man göra. Färgen. Vi kan väl kanske vara överens om att det är lite vaxig-artad färg. Ja, det kan vi absolut. Men jag tycker kanske att det tonar lite åt gulgrönt. Ja, men det är som den där klänningen som blev viral i sociala medier för några år sedan. Ja. Där vissa tyckte den var svart och andra den var blå. Men väldigt fin i alla fall. Och sen att den har ju spetsiga blad. Det är ju inte så många andra som har. Nej, väldigt spetsiga och tvåflikiga, eller hur? Ja. För den nämns i böcker som förväxlingsart till skapanior och det kan jag förstå. Men jag tycker ändå att den är väldigt säregen på något sätt. Och folk som man visar den för brukar alltid reagera med så vacker. Ja. Den är jättefin. Ja. Så vi har en fin landskapsmossa. Dock väldigt liten. Jag tror att det är den minsta av alla landskapsmossorna. Och det växer någon fläck. Det hade någon fläckar. Här ser ni de där ljusa platta skotten. Och den kan gå så där, krypa direkt på sån där torr bar sten. Eller så kan den växa insprängd bland andra mossor. Och är det fuktigare då kanske med mycket av den här diplofyllum och så, då lönar det sig inte att titta efter den. Just det. Vi vill ha det lite torrare. Nervväckmossa då. Det är sån här negativ signalart för Dowinia då. Den har vi för mycket av. Yes. Men ska vi kika på några skott närmare här? Det var väl någon, eller vill du kanske berätta något mer om den här fläcken, Olle? Eller har vi rätt ut det mesta här? Har du fått bra bild på den? Ja. Ja, men det är lite typiskt växtsätt och miljö för den. Ja, lite så här under överhang också. Det kan det göra. Där det är lite torrare. Och annars berg helt i lod, va? Precis. När jag skulle lära mig att hitta den, för jag hade lite svårt att hitta den, så var jag i kontakt med Sven Bergqvist. Han och sambon Eva-Stina hade ju hittat den på 350 lokaler, var det väl uppe i Sotenäset. Oj. Så man visste verkligen. Och då sa Sven det att man tar och tittar på sådana här lite torrare berg och där det växer den svarta sammetslaven. Och där vi har mycket av den lilla trappmossan. Där sätter man luppen i ögonhöjd. Okej. Så har man den där. Ja, verkligen. Alltså liten trappmossa, den följer alltid med i princip. Ja. Och där finns det mängder av den. Pytte små skott. Och där. Ja. Sen är frågan då hur pass mycket vi har hittat den på ganska många ställen på Orust, men inte som de har gjort på Sotenäset. Nej. Annars jag tror vi har rätt tydliga likheter i det här med lite oceaniskt klimat med Orust och Sotenäset. Just det. Vi har nämnt att den är sån där vaxig. En del mossor är väldigt genomskinliga, så när man liksom tittar på skottet upp mot ljuset så ser man igenom bladen nästan.
Medan den här är väldigt så här plastig. Vet du vad det beror på, Olle? Nej, det vet jag inte. Det får vi nog kräva i litteraturen om. Ja, för det finns vissa arter som har sådana opaka blad. Och jag vet inte om det beror på ytstrukturerna, typ papiller och mamiller eller vad det är för något. Något sånt kan det nog vara. Ja. Men det finns vissa arter som har sådana strukturer och ändå har genomskinliga blad. Så ja, jag vill gärna läsa på här och reda ut mer. Tack så mycket. Jag kunde inte låta bli att titta närmare på det här med vaxiga opaka blad. Och i mikroskopet ser man tydligt att det finns en vaxig beläggning på cellernas yta som ser ut lite som texturerad glas när man ändrar fokus i mikroskopet. Ser ni hur det blir lite knottrigt när man ändrar fokus? Och den knottrigheten ser man även på de yttersta cellväggarna i kantcellerna. Här ser ni. Och arten har även jättesnygga, finkorniga, rätt maffiga oljekroppar. Här syns de jättefint. Det här är motionsspåret utanför Henån och en klassisk lokal för vaxmossa. Det är någon sorts sprickbildning i surberggrund här. Så vi har den här fina bergväggen som följer motionsspåret. Med massa sprickor och skrevor. Det är en del vittmossor här och de här olivbruna fläckarna, det är nervväckmossa. Lite dansk blåmossa här också. En fantastisk geologisk formation. Jättefin. Och där väntar Olle Molander på mig. Hej Olle! Hej, hej! Hej! Har du hittat? Jag har hittat en hel del Duinia, vaxmossan. Men det var inte lätt har jag hört. Nej, alltså här är det ju, brukar det vara ett pålitligt ställe och man hittar den på många ställen. Men nu har det varit torrt ett tag och då drar den ihop bladen och blir lite svår att upptäcka. Så då var det väldigt fint att Anna hade med sprayflaskan. Ja, det ska man ha i åtanke när man letar den i torka. Man ska först spraya hela bergväggen. Ja, vad kan du säga om den här lokalen jämfört med den andra vi såg? Ja, men det här är en rätt typisk bergvägg och en lodyta så åt norr. Den kan finnas på mindre, kanske bara 1 eller 2 meter, men riktad åt norr. Men det brukar vara de här torrare bergväggarna. Och man brukar se koralllaven, den brukar finnas med. De här svarta fläckarna med sammetslav. Och så är det alltid jättemycket av den lilla trappmossan. Just det. Ja, och vi skulle försöka hitta fertila plantor. Har vi lyckats? Det är väl så att det finns lite grann här. Var det svepen med? Det är väl så att det finns svepen där också. Ja, vad kul. För jag vet att du hittade den här fertil för några år sedan i maj. Så då hoppades vi på att det skulle bli lite fertilt material. Ja, visst. Kul. Ja, men vilken fantastisk lokal, verkligen. Lättåtkomlig nära i motionsspåret. Ja, det är en latbryolog jag känner som kallar den för drive-in-lokalen. Ja.